Glad Halloween och allhelgona-afton på er. Lite rysligare har det faktiskt blivit på börsen också som skakar till en aning. Men här i studion är det härligt, varmt, snackigt och mysigt. Varmt välkomna till Börslund. Så är det minsann, Halloween ja, och med oss denna ruskiga afton har vi ingen mindre än Lasse Frick från Aktiespararna och så har vi Carl-Henrik Söderberg från Ålandsbanken. Varmt välkomna tillbaka, vad kul. Börsen är ner 0,5%. Rysligt, enorma rörelser. Halloween som sagt, historiskt tänder man bål och bar masker för att skrämma bort onda andar. Nu för tiden är det startskottet på den bästa 6-månadersperioden på börsen. En som verkar vara tveksam däremot till tomteralder, det är Michael Burry, känd för att ha förutspått subprime-krisen. Han säger så här idag, han brukar inte vara på X så där jätteofta, men nu pratar han om, jag tolkar det som att det är en bubbla och nu ska man inte vara med i gamet längre. Vad står ni? Tomterally eller Michael Burry-bubbla? Ja, att han är ute och pratar om bubblor, det har vi hört förut. Ja. När till och med Cathy Wood, förvaltaren av den här ARK-portföljen, till och med pratar om en AI-bubbla. Det trodde jag aldrig att jag skulle höra. Men det är klart att om man då fastnar på AI, det är väldigt hett. Såklart, det har gått väldigt starkt. Tittar vi här i Norden, vi har inte lika mycket tydligt AI och tech här, men det är klart att det har gått bra på sina håll. Men jag tror ändå på en positiv avslutning på året. Det tror jag också för Stockholmsbörsen. Vi har ju inte AI här. Nej. Så att vi har inte samma uppkörda värderingar och vi har kanske lite konjunkturdata i ryggen också. Och det är ju faktiskt så att, som jag såg häromdagen, jag kommer inte ihåg vem som skickade den. Tittar man på uppgångarna sista tiden i USA, så vi har pratat om det förr, det är extremt få bolag. De flesta bolag har ju faktiskt varit ner flera dagar. Ja. Alltså majoriteten av bolagen har gått ner när börsen har gått upp. Så att, Och det tror ni ska skydda om det blir en AI-kraft. du känner mig Gabbe, jag är inte superoptimist. Men jag fattar inte, när jag läste den här tweeten, får vi se bilden igen. Jag tolkar det som att han inte tycker man ska göra någonting alls. Var inte det beskedet? Sometimes only winning move is not to play. Man ska bara stå vid sidlinjen. Ibland är den bästa affären du gör den du inte gör, eller vad man nu säger. Det är väl något sånt han försöker säga. Visdomsord från Lars här på fredag. Innan vi går vidare, Gab, så dra några nyheter. Har vi någonting? Ja, men vi kan väl nämna Nobia som är förvillande lik Nokia i stavningen, men helt annorlunda. Rapporterade nästa vecka, men berättade igår kväll, tror jag att det var, om en nedskrivning för den kämpande brittiska verksamheten. Det känns, om Michael Burry varnar ofta för krasch, så brukar väl Nobia varna för brittisk avmattning. Förlåt, det var men underliggande var det helt okej. Tycker jag har inte gått på det här dåliga. Nu är den ner 5%. Det är spännande spread mot Svedberg som jag också har mycket i Storbritannien, om jag inte helt missminner. Det var väl en bra rapport. Exakt. Och de har haft flera bra rapporter på raken. Så var väl det känns UK-förvärv också? Exakt, det är Roper där. Så att det är ju uppenbart att det är Nobia som har problem. Brittiska marknaden kanske inte är jättestark, men den är inte kanske så illa som det ser ut i Nobias siffror då. Utan de har ju något eget att skylla på. Jag tror den är 80% på 5 månader. Ja. Köpa något i Danmark, då har man alltid något att skylla på. Apple Amazon avslutade Mag7-rapportsviten igår med bra rapporter. Apples var ner initialt, men handlades upp 4% efter handeln. Amazon rusade väl 13%, tror jag. Ja. Vi har fått starka, Exxon Chevron kom in precis med starka amerikanska rapporter. Trevligt med en timmes mindre tidsskillnad, kan man smälta USA lite tidigare. Till och med jag var vaken när de rapporterna kom. Ska vi säga något om de här amerikanska rapporterna? Jag följer inte techbolag sådär. Viktigt att det var... Nu var ju Meta det är mycket till din goda hälsa. Meta var väl... Jag ska stå utanför. Jag kör the Burry principle. Så att jag står bara vid sidan och tittar in som flickan med svavelstickorna. Samma. Det är kallt. Ja, ingen större analys kring de aktierna, utan det har varit rätt stora rörelser, men givet förväntansbilden så är det väl inte så konstigt att det rör sig. Men det är väl det man kan ta fasta på är väl just att den här capex-trenden, den är ju intakt. De ska fortsätta investera väldigt mycket. Minst sagt. Och så läser man lite att nu börjar man återigen ifrågasätta, kommer det här verkligen löna sig på sikt? Och det känns som att den frågan kommer med jämna mellanrum. Men det är ändå intressant tycker jag. Jag såg någon siffra att om man tittade på andelen för de här Mag7-bolagens capex som andel amerikansk BNP, så har den ju gått upp till flera år. Och de står ju för rätt stor andel. Det är väl höga ensiffriga tal, tror jag. Så det är väldigt mycket.
Så det kanske då det här gamla hackar och spader och guldrush-tänket att man kanske ska titta mer på vad de här investerar i då, och leta där då snarare än att köpa techbolagen. Typ Munters som jag hade en bra rapport sist. Sådär. Och apropå, vi lämnar framtiden och AI och tittar lite grann på dåtiden och då tänker jag på kontanthantering. Loomis kommer in med rapport idag. Bra rapport. Marknaden är lite sådär, den är upp, den är ner, den dansar runt nollan där lite grann, den aktien. Intressant case tycker jag. Jag pratade med Daniel McPhee här i morse, han sa det där är någonting man alltid ska ha. Jag vet inte om ni håller med. Det är ju liksom kontanthantering. Vi lever ju i den här världen i Sverige som jag tror vi är extrema vad gäller. Ja, vi ligger väl i framkant där. Ja, rent. Alltså, vi har ju knappt, mina söner vet ju knappt vad sedlar är för något. Nej. Men de har ju verkligen jag kommer ihåg för många år sedan så pratade jag med några utländska analytiker som tyckte att vi var lite så här hemmablinda kanske i Sverige, för vi hade alltid starkare rekommendationer och riktkurser och prognoser för våra kronjuveler som H&M, Ericsson och så vidare. Och jag tror att det är samma fenomen fast åt andra hållet för Loomis, att vi går ut och tittar i vår vardag, så tänker man som svensk, vem håller på med kontanter? Liksom hemlösa och banditer eller jag vet inte. Och så tror man att det ser ut så i resten av världen, men det är det. ECB hade en intressant, om jag får fortsätta lite. Ja, du får fortsätta. Det är en rapport från december 2024, så förra året, men ändå så här att andelen köp i antal transaktioner i Europa som görs med kontanter är 52%. Förvisso ner från 59%, så det går ju neråt. Men det är alltså mer än varannan transaktion, en kontanttransaktion. Andelen är värdig 39%. Andelen hushåll som anser att det är viktigt att kunna betala med kontanter över 60%. Och det här är Europa. Och går man sedan ännu längre bort till Syd- och Centralamerika, Asien, Afrika och så vidare, så är det ju liksom en helt annat ballgame. Men vi har en graf som du har med Carl-Henrik som visar på värderingen i Loomis. Så där är det för mig ganska uppenbart att, det är framförallt om man tittar nedre det, nu har det kommit upp lite grann den sista tiden, men det finns ju någon form av kontantrabatt eller vad man ska kalla det för. Ja, men det känns väl lite grann, man ser den nedåtgående trenden där, det är en lång graf, men det känns ju som att man det är liksom en strukturell nedåtgående trend med kontanthantering som ju ändå marknaden alltjämt tror på. Nu ser vi senaste rapporterna, så bankomataktiviteten var lite lägre, men någonstans det är en strukturell nedåtgående trend med kanske kontanthantering då, men det gör ju också att det kan ju föda andra strukturella medvinnare, som till exempel då att banker vill ju outsourca sånt här till exempel, eller detaljhandeln, och då står ju Loomis där. Så att, men sen hur mycket det kommer hjälpa tillväxten framöver, jag menar analytikerkåren tror vi fortsätter på tillväxt de kommande åren. Men när man tittar 5-10 år bort så ser man ju inte samma case, och då kanske marknaden inte vill betala P15, P20 utan då känns P8-9 kanske okej. Jag vet inte. Men som du sa med analytiker, om man tittar på hur siffrorna faktiskt ser ut för Loomis, jag tror det är inte inklusive dagens siffror som ändå var bra. Nej, så det är ju inte någon kontantkris för Loomis. Nej, och en fin marginalresa dessutom. Och fin marginalresa. Verkligen. Jag tror också att den här svaga, för kontanter är ju för de flesta ett problem. Banker, det är ganska mycket jobb i logistik. Men en butik så finns rånrisk och rena med det tredje. Förr i tiden var värdetransporter en svag punkt. Men kontanten är ändå att det här är ett problem. Så att det är väldigt bra då att kunna köpa in en lösning, tänker jag. Att de har verkligen en nisch. Det är någonting som andra aktörer liksom vill knuffa ifrån sig. Då finns Loomis där. Och så har man en stark balansräkning, aktieåterköp, utdelningar. Ja, och vad heter det? SafePay. Just det. Som jag också tycker är en rätt snygg lösning. Så här, lite från ax till limpa som convenience. Jag får känslan av att du pratar Ovzon. Ja, vad duktig du är. Du läser. Men jag ser det på dig, för vi har diskuterat innan, vi fattar inte riktigt kursutvecklingen. Ovzon kom med en rapport idag. Den var helt okej. Någon tror att aktien skulle kunna gå upp 5-10% på den. Den gjorde det väl? Den gjorde det i början. Den gick upp jättestarkt. Sen vände den ner och den vände ner kraftigt. Jag har suttit och ringt runt och smsat runt lite grann. Martin Blomgren påpekade vinst 28 miljoner kronor och börsvärde 3,6 miljarder. Det är ett högt värderat bolag. Någon på X sa att den här rapporten var väl okej, men inte tillräckligt för den här höga värderingen. VD lät inte heller jättebombastisk i DI-TV i morse. Pratade om små ordrar. Det bästa jag har fått är en väldigt duktig förvaltare som vill vara anonym som skickar med en gissning, nämligen att Bure lagt ut den, att allt ska ut. Någon la orden i en snurra, den maxar volym. Får jag lägga till en sak där? Det kom på skärmarna nu. Att man ej förlängt USA-avtal är ett avbräck, säger vd. Jag vet inte vilket avtal, jag kan inte bolaget, men satellitbolaget Ovzons orderingång minskar i tredje kvartalet. Bla bla bla. Men
vi får luska vidare där. Ett satellitmysterium på Halloween. Vi lämnar dagens rapporter, tänker jag. Eller inte riktigt. Vi ska prata lite läkemedel med dig, för det brukar vi göra när du är här. Ja, visst. En sektor som har underperformat ganska länge. Men igår kom Lilly in, Pfizer kom in. Lilly tror jag gick upp rejält på sig. Verkligen. Vi har lite budstrid, Novo, Pfizer, det händer grejer. Och vi har sett ändå intresset för hälsovård har ökat. Men värderingsmässigt tror jag det är, va? Eller spreadar man S&P och S&P. Jag vet inte om pharma eller ja, precis. Det är hälsovård, så det är väldigt brett index. Men det här grafen då, den visar hur Standard & Poor's 500 har gått, eller Standard & Poor's Life Science Index då, hälsovård i bred bemärkelse, ganska många bolag som ingår, i relation till S&P 500. Och då kan vi se att det är så här, ibland outperformer breda index och ibland hälsovårdsindex då. Fram egentligen till postpandemi, då det har gått rakt ner i källaren. Och tittar man på volatilitet och standardavvikelse, jag såg en föredömlig graf från Bloombergs då, som menar att det har varit 30 plus år sedan hälsovård presterade så dåligt i relation till breda index. Jag är inte någon teknisk analytiker, men naturligtvis känns det lite som att visst, det är många sektorer som har haft problem efter pandemin. Vi har sett ganska blandade resultat inom medtech. I Sverige har vi då inte jättemånga stora bolag då, men Elekta till exempel och de relaterade. Det känns som att det är i princip bara research och någon till som har gjort riktigt, riktigt bra från sig. Så resultaten svajar lite. Men grundläggande, alltså förutsättningarna för branschen är ju i princip densamma. Så att någonstans tänker jag att den här pendeln borde ju slå tillbaka. Det är ganska låga förväntningar på sektorn. Sen är det ju kanske också lite, nu går vi in kanske då i en konjunkturförstärkning och då är det väl inte läkemedel det första man tänker på, utan vi vill ha lite verkstad och den typen av cykliska aktier. Men jag tror vår känsla, Gabriel, är väl ändå att det bubblar ganska mycket bland förvaltare som vi pratar med. Att man bör prata mer och mer hälsovård som sektor, att den har laggat. Men det har ju jättemånga gjort senaste kvartalet. Ja, det börjar liksom prata om låga värderingar. Och det är klart, det är din graf. Det är klart att Mag7 har ju hjälpt till att det ser extra dramatiskt ut. Men tar man även europeiska läkemedelssektorn och sätter den bara mot ett vanligt index, är det också en väldigt stor spread. Och tickat upp lite, va? Ja, exakt. Det har tickat upp lite, men det värderingsmässigt är det fortfarande nedtryck. Men det är, Trump spelar in såklart. I Europa kan det ju vara euroförstärkningen som kan hämma också. Så att det finns ju många variabler som spelar in. Och Novo har ju vägt tungt såklart. Och förstås. Den har varit lite jobb. Ja, sammantaget är det ändå så här. Det tycker jag att det lutar åt. Det borde finnas mer möjligheter nu. Med historiskt ganska dålig performance. I Novo också? Pass, jag har inte skrivit men de har ju problem nu. Jag har läst lite om det. Det diskuteras vad det här förvärvet egentligen är. Om det är en indikation på att den egna pipeline kanske inte är så stark man har förväntat sig eller vad det nu kan vara. Nu gissar jag bara, men jag har en annan sorts förklaring. Jag tänker att Novo Nordisk hade under många år en grundmurad marknadsposition. Det var alltid vind i seglen. Det kanske gav, om inte lättja, som en sorts i alla fall självbelåtenhet. Att det går precis som vi vill. Och sen ett år tillbaka ungefär så har allt gått fel. Man har förvisso lyckats med sina fas 3-studier, men kanske inte lika bra som man ville. Det har varit problemen har hopat sig. Det har varit leveransproblem, konkurrensen, compounding och så vidare. Någonstans måste man känna där i ledningen att nu måste vi göra ett rejält omtag och liksom komma on topp på situationen igen. Ta lite kontrollen. Och då tänker jag mig att ett förvärv för att stärka positionerna, i synnerhet om man tappar mark mot Eli Lilly, kanske då är ett av få verktyg som finns. För att man kan inte göra så mycket åt studieresultaten till exempel. Ja, men det låter som när jag säger något klantigt och så försöker jag säga något annat för att rätta till det. Ibland när det går dåligt ska man bara göra ingenting. The Berry Principle. Very kanske skulle låta det bli. Vi har kommit med en halvvägs genom programmet. Vi har betydligt mer än halva manuset kvar. Men jag vill visa upp en graf som vi tog fram innan programmet. Känsliga tittare varnas. Apropå, vi har pratat om stora rörelser på börsen, eller det här kvartalet. Truecaller mot Storytel, inget annat gemensamt, men det visar på, det var det går fort. Men en sak är väl gemensam och det är väl blankningar. Ja. Bra observation. Och det har vi sett ganska mycket av i den rapporten. Ja, skulle kunna göra Elux igår. Lux och Intlum skulle man kunna göra. Tydlig bifurkation.
bifurkationsfredag. Ja. Ska vi säga något om eller ska vi bara konstatera att... Vi bara konstatera det. Jag vet inte om du gillar ju Storytel. Ja, där är det som vanligt där oro kring att stora bjässar då, och i det här fallet Spotify ska gå in och liksom ta hela marknaden då. Precis som Apple dödade Spotify när de gick in i det segmentet. Exakt. Eller så... Nej, Exakt. tvärtom. Men Storytel till exempel har en flera gånger större katalog med titlar än vad Spotify har. Och det är ju en sorts vallgrav. Så att det är klart, man ska ju vara försiktig när det är konkurrens med stora drakar, men de har en stark position. Nu, mina vänner, så kommer en graf som jag tror har den längsta tidsserien i Börslunch historia. Tror jag, kanske. Ja. Från 1420, huspriserna i Stockholm. Det här får du, alltså, om min känsla är att du har varit ganska positiv konsument, men Exakt. du vacklar och det här är en av de. Varför det? Berätta. Okej, jag börjar med att säga då att det är bra att ompröva sina åsikter när det tillkommer ny information. Jag läste en jättebra artikel med Susanne Spector från Danske Bank som menar att det är baksmälla för hushållen då. Och då börjar jag fundera lite grann. Och när vi pratar om vad som har drivit det, och när jag säger vi inkluderar mig själv, så är det valår, vi har stigande disponibelinkomster, det är lägre räntekostnader, bla bla bla. Resultaträkningen ser mycket bättre ut. Jag pratar inte så mycket om hushållens balansräkning och där är det ju sämre. Bopriser har ju varit på mycket sätt ett förmögenhetsskapande. Så här, under en period var det i princip gratis att bo, lite beroende på var man var någonstans. Men, så det var ju en sorts sparande. Antalet bopriserna då, som nu syns inte det så bra i den här grafen, men enligt författarna då som ligger bakom det här så är i princip normalläget att man ska räkna med 0% real värdeökning i en bostad, undantaget demografiska förändringar och så vidare. Och då kan vi se den här sista klutten där från 2000 och framåt, att bopriserna stigit rätt mycket i relation både till KPI och till löner. Så vad händer om man inte tjänar pengar på bostaden längre? Och i kombination då med mycket högre skuldsättning. Konsumenten förblir iskall. Ja, men kanske kommer in i en period där man liksom har en högre sparkvot under en ganska lång period för att komma tillbaka till någon sorts... Vi tar nästa graf när vi ändå är inne på Jag vill höra, vi vill reflektera på det här. Ja, men det ligger väl kanske lite i linje med det vi har sett under den här rapportperioden också, tycker jag. Att man är okej att köpa grejer på klasse eller vad det kan vara. Men du vill inte köpa den där husbilen eller båten som har gjort domestic att göra. Eller vad det var. Ja. Så det är väl en sån spaning att den där höga sparkvoten, jag har också sett siffror på det, att den håller sig kvar rätt hög. Långt ifrån typ kineser som jag tror har en sparkvot på 30. Här pratar vi. Susanne Spector sa en annan grej på samma bok när hon var här i studion för några månader sedan, att dagens ungdom verkar vara mer strukturellt sparsam än andra generationer. Det här var danska mätningar, men så verkar det kunna vara. Selvfølgelig. Förlåt Jesper, du vill på en graf? Nej, vi såg den och det var på samma tema med disponibel inkomsten. Och precis, jag tycker Q3-rapporten är bra att du tog upp dem, för att Q2 så var det många bolag som visade på stigande organisk tillväxttakt och ganska bra omslag i siffrorna då. Q3 var inte alls lika tydligt. Det är flera besvikelser i Q3-rapporterna tycker jag. Samtidigt som man ska bära med sig att många verkar göra mycket på kostnadssidan, effektiviseringar, så att det är också det här, hur lång tid tar det innan efterfrågan tar fart lite grann, och hur mycket rinner det igenom och genererar vinsttillväxt i slutändan. Ingen vinsttillväxt, men mycket förbättringar och besparingar och återköp och annat. Det är min rapportsummering. Men att det kommer. Sen är frågan... Jag såg någon rapport från en mäklarfirma idag eller igår som visar att Sverige är relativt sett ganska dåligt kvartal jämfört med internationellt, och att vinstestimaten fortsätter ner efter den här rapportperioden. Det var deras valuta då. Det var deras steg. Ja, det är det. Men det var liksom, men ändå, det var en mellanmjölk för Sverige som aggregat. Ja. Handlar inte nästa bild om vinster? Nej, egentligen inte. Vi har en bild däremellan. Men vi kan ta vinsterna om de kan vara så rappa. Ja, nu räcker det med hushåll. Jag vill ha vinster. Vi vill ha vinster. Show me the money. Nu håller det på. Oj, där har vi det. Just det. Det är nog inte Sverige vi är med här i och för sig, va? Nej, vi bakar in det i Vinks som ju Norden. Ja, för jag tror att Sverige var ytterligare lite sämre faktiskt. Ja, men det här är ju dock framåtblicken då. Ja, 26-27, men det kanske är okej. Jag är inte 100, men jag tror att det var så. Men ja, det är ändå ganska höga förväntningar. Eller? Ja, exakt. Och ganska jämnt om man tänker USA, Europa, Norden, om man nu ska prata om Europa-temat som är många pratar sig varma om, och att det ska ta fart och i slutändan också generera bättre vinsttillväxt för de typerna av bolag. Får vi inte lite stöd ändå för den förhoppningen i liksom mjukare data i alla fall? Jo, absolut. Det får vi, och det har jag också en graf på, om det var det du ledde in oss på. Vi har en graf till, och det
där. Exakt, och då brukar man ju prata om i makroindikatorer, det är hårddata och det är mjukdata. Så hårddata, då är det industriproduktion eller BNP-siffror. Här pratar vi ringer runt till, eller men man ringer runt till inköpschefer och frågar hur mår ni, hur ser ni på framtiden, vad tror ni om det här och det här? Och så får man då det här PMI-index, och det här är ju både för industri och för tjänstesektor. Men det är ju en rätt stark trend, och framförallt om man tittar i den lägre delen av grafen då, så ser man hur mycket man har överraskat versus konsensus då. Så att det indikerar ju ändå någonstans att de här mjukdata som är framåtblickande 6, 9, 12 månader går ju åt rätt håll trots rätt mycket osäkerhet. Och så ska man försöka väva in det här med det bolagsledningen säger i Q3, där jag tycker att vissa ändå är fortsatt ganska försiktiga. Mycket hängslen och livrem. Det är också någonting som kännetecknar rapportperioden. Ja, exakt. Osäkerhet. Och man kanske inte vill sticka ut hakan där heller. Men någonstans får man lite stöd av bättre makro, och Q3 sammantaget ihop med då bättre makro tycker jag gör att de här vinstförväntningarna ändå känns rätt. Men då är ju frågan, vad ska man utifrån aktieperspektiv äga då? För vi har ju sett ganska mycket cykler som ganska mycket som har gått bra på de här förväntningarna om höga vinsttillväxter. Ja, och då jag vill inte först med att säga att marknaden har kanske sprungit lite före här. Och sen kommer analytikerna förhoppningsvis med uppreviderade vinster vad det lider. Och då ser det ju inte lika stretchat ut, men det är kanske svårt att argumentera för någon större multipel expansion i många av de här bolagen. Sen finns det ju vissa, till exempel ett SKF som ju verkligen har gjort vad de kan på kostnadssidan, gör massa rätt där. Och när efterfrågan väl tar fart i det bolaget kan det bli bättre. Hårt straffad på rapporten. Ja, men jag är lite överraskad. Ja, verkligen. Man ser ett infrastrukturbolag som Sweco som levererar. Den levererar. Och det lär de då fortsätta göra om man ser det här. Jag skulle säga att det är ett tydligt spel på liksom ökade infrastrukturprojekt, fastighetsprojekt i Europa. Så det är en sån tydlig vinnare. Och nu har de börjat slänga in försvar också. Såklart. Ja, exakt. Nej, men så det är väl ett sånt. Du kan säkert få in AI och sånt också i de här teknikkonsulterna. Om du vill. Så att det är väl ett bolag som sticker ut, men annars är det väl Trelleborg. Kanske lastvagnar, Volvo, Traton har ju gått trögt. Men där kan det nog bli ett svung i vinsten framöver. Så sammanfattningsvis, bra för industri, sämre för konsument. Ja. Är det slutsatsen? Och hälsovård. Hjärtat bultar. Hälsovården bubblar. Ja. Bubblare. Fint tycker jag. Det är jättefint. Och kul. En väldigt, väldigt happy Halloween och trevligt allhelgonafirande önskar vi förstås. Och vi är tillbaka på måndag, eller hur? Redan. Alla kalkyler och prognoser pekar i den riktningen. Vi hoppas det. All i dagsläge tillgänglig information. Trevlig helg. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.